It's learning istället för first class. Hur ska jag klara det? Känns som det krävs magi för det här. Du kallar det? Jag är här nu. Okej. Och du kan ställa alla dina frågor. Vad bra. Men då kan jag börja med hur och var laddar jag ner It's learning? Du behöver inte ladda hem det alls. Du bara öppnar din webbläsare och går till hkr.itslearning.com. Välj AD-inloggning så kan du logga in med ditt vanliga användarnamn och lösenord. Samma som du använder när du sätter på datorn. Men vad gör jag om jag inte kan logga in då? Kontakta 3030. Om du är kursansvarig får du kursen automatiskt och du lägger lätt till övriga lärare. Men om jag saknar en kurs? Kontakta i första hand kursansvarig och i andra hand 3030. Det första du ser inne i kursen är anslagstavlan. Där är det superenkelt att lägga till nya meddelanden. Och det blir också det första dina studenter ser när de har loggat in i kursen. Men hur gör jag med allt det andra krafset då? Ja, de blocken kan du bara låta vara. Vi tar och tittar på menyn till vänster istället. Här nere lägger du till de element du vill använda i kursen. Och det fiffiga är att du lägger bara till precis de element som behövs i din kurs. Du behöver inte använda allt. Element? Ja, byggstenarna på It's Learning kallas för element. Och det finns alltså väldigt många. Men jag ska visa tre som jag tror att du kommer att ha speciellt stor nytta av. Fil använder du för att ladda upp en fil som dina studenter sen ska kunna ladda hem. Till exempel en PowerPoint som du har visat. Eller ett kurshäfte. Diskussion använder du för att göra ett forum där dina studenter kan diskutera med dig och med varandra. Om ni ska ha mycket diskussioner online så rekommenderar jag att du gör en diskussion för varje område eller tema. Uppgift är ett jättebra element för inlämningsuppgifter. Du lägger in all information om uppgiften samlat och studenterna har tillgång till all information och en knapp att klicka på för att lämna in sitt inlämningsarbete. Du ser en lista över samtliga studenter som är registrerade på kursen och du ser när de har lämnat in och när du har bedömt och ifall du har satt betyg också vilket betyg du har satt på uppgiften. Inlämning via Ursund, är den bara för folkhälsovetare? Nej, det står urkund. Det är ett specialelement för att man ska kunna lämna in inlämningsuppgifter som ska köras via textjämförelseanalysverktyget urkund. Oj, vad mycket det finns. Är det något mer jag behöver veta? En jättepraktisk grej är att om du klickar på länken deltagare så får du upp en lista över alla dina studenter. Och där kan du bocka för en eller flera studenter och välja att skicka meddelande direkt till dem. Jag rekommenderar att du använder It's Learning för kontakt med dina studenter. Okej, men nu räcker det väl ändå? Jag väntar lite, bara en enda sak till. Det här är så himla fiffigt. Om du klickar på kursinfopanelen och sen på kugghjulet uppe i hörnan så kan du välja att du vill se hur kursen ser ut för en student. Och det är väldigt praktiskt att veta precis vad det är studenterna ser. Men om jag behöver hjälp när jag lägger in en kurs? Då är du välkommen på vårt drop-in. Vi har öppet varje dag på lunchen i datorsalen ovanför biblioteket.